utför krossningar med våra mobila och transportabla krossverk. Vi har egna grävare och egna hjullastare, så vi sköter hela kedjan själv. Vi har 4 egna bergtäkter, Binnböle, Kallsta, Torsboda och Lagmansören. Och sen har vi en moräntäkt som är beläget i Västernorrland. Vi har kvalitet- och miljösystem, så vi är certifierade av DNV. Även certifierad ballastmaterial i alla våra 4 bergtäkter. Vi erbjuder både mobil krossning på entreprenad eller ifrån våra egna bergtäkter då. Vi har 4 ledord: ärlighet, yrkesstolthet, ordning och reda.